En gammal kvinna går omkring och städar i sitt hus. Idag är det hennes stora dag. Hon har köpt kaffebröd och tårta som har smyckats med små ljus och en likör av bästa slag. Just som hon lägger på en duk, den finaste hon har, så ringer hennes telefon. Efter att hon har tagit luren och gett numret till svar, hör hon sin allra yngste son. Ja, så säger du det, du kan inte komma från, du tog fel på vilken dag det var. Nej, det kör ingenting, om det är något bara ring, jag finns alltid här till svar. Hon plockar fram en fin servis med blå violer på. En kopp har visst en gång gått i kras. Men hon tänker att det gör nog ingenting, vi blir så få i detta födelsekalas. Och medan kaffet kokar upp så ringer telefon. Hon glömmer för att hon blir så glad. Ett litet ögonblick hon mister något av sin illusion, av det den äldste sonen sa. Ja, så säger du det, du kan inte komma från, du tog fel på vilken dag det var. Nej, det kör ingenting, om det är något bara ring, jag finns alltid här till svar. Flera timmar går förbi och det har blivit kväll. En trött gammal kvinna somnar in. Hon sitter ensam medan livet utanför vinkar farväl mot en rödrutig gardin. Det som hon fruktat skulle ske, men nekat att förstå, bekräftades för henne till slut. När hennes dotter ringde var det inget mera att förstå. Då hade ljusen brunnit ut. Ja, så säger du det, du kan inte komma från, du tog fel på vilken dag det var. Nej, det gör ingenting, om det är något bara ring, jag finns alltid här till svar.